Power 6. Power 6 har vunnit första helhetspriset. Kom igen! Power 6, var har vi dig? Power 6. Här kommer du. Bravo! Här har du. Visst är det fin? Ja, jättefin. Jättebra. Det känns jättebra. Ja, vad bra. Tack så mycket. Tack du. EPA 8. Då blir det EPA 8 som får ett helhetspris här. Se där! Välkommen fram! Kolla där! Snyggt, va? Ja. Var kommer du ifrån? Öre. Varifrån sa du? Öre. Var ligger det? Utanför Växjö. Det visste jag väl. Stor applåd! Då ska vi se vad det står på den här då. Jänka 14, va? Ja, då har vi ett försök på jänka igen. Nummer 14! Jänke 14! Det är Lothar Ramos här! Yay! Se där du! 5 liter bensin som förslår inte så långt, va? Nej, det gör det inte. Visst är det fin? Ja, det är fin. Helt kasta mig. Ja, var ska den stå då? Vem har? I garaget. I garaget? Ja, det är bra. Jättekul! Tack ska du ha. Får vi se om du vinner någon mer då? Retro 6. Retro nummer 6. Titta här! Får du också en sån här klenod? Bara finns 5 stycken över hela världen. Trevligt va? Tack så mycket. Tack själv. Stor applåd där. Och så har vi en sån här skönhet kvar. Den är alltså lackad med tändstift på ena sidan. Då texten bild till Mamit 2017. Och på andra sidan så har du ett... ja, ett blått eldhav som ser ut att vara lite laddat med svärd. Det ser nästan lite gotiskt ut. Då ska vi se vad det blir för någonting där. Vad har du för nummer? Jänke 13. Jänke 13! Jänkarna har tur idag. Välkommen fram! Varsågod! Tackar. Du kör hästbubbla. Du kör hästbubbla? Det var ingen bra jänkare. Ja, vad bra, vad bra. Visst är den fin? Ja, jättefin. Med lite plakett på allting, va? Hur känns det att vara en första pristagare? Ja, det känns bra. Du är så van, va? Nej, första gången. Wow! Trevligt! Mina vänner, här har vi Power! Tack ska ni ha! Grattis till vinsterna! Bil nummer 4! Var är du? Där är du! Välkommen! Visst är det en snygg? Visa upp priserna för publiken också här. Nu är det bara en kategori kvar. Custom styling. Och första pristagaren är... bil nummer 10! Bil nummer 10! Här kommer det någon, ja. Välkommen hit! Det var ingen dålig dödskalle, va? Nej, den var väldigt fin. Lite kärleksfull. Jag tycker den matchar dig bra. Ja, det gör väl det, va? Var ska den stå någonstans då? På nattespåret. Grattis till vinställning Custom Styling. Grattis till er allihopa. Fantastiskt roligt. Jag älskar den här tävlingen. Då var Biltemas priser utdelade. Och då hälsar vi Streetcars välkomna fram. Och vi säger tack till er i Custom Styling. Och välkomna åter nästa år naturligtvis.
Vi kan börja med att dela ut en pokal till Ola Katamasu, heter han, som har varit på plats i 5 år. Och vi satt upp 2 av sina bilar, Paul Walker och Rosa bilen, som samlar in pengar till cancerfonden. Vi vill även dela ut en pokal till Gatbilar i Åseda, som har visat sitt intresse här också i 5 år. Det är vi oerhört tacksamma över. Så vi vill gärna att någon av er kommer fram och tar emot. Där har vi. Den tredje pokalen vill vi att en person som har varit med och startat Biltema tillsammans med oss ska få. Den här personen har också varit på plats och visat upp sina bilar under varje år. Detta är Berggren vi pratar om. Till då. Den ska gå till Johnny Hildebrand, Ulf Duell och alla anställda på Biltema här uppe i Växjö. Den får ni av oss för att ni har visat, eller för att vi vill visa vår uppskattning till er för allt vad ni har gjort och ställt upp med för oss tillsammans under dessa 5 år. Thank you.